Ja, tack Lars. Tack så jättemycket. Olof Tideman, museipedagog på Världskulturmuseerna. Och jag har Mattias, min kollega, med mig. Och en kort liten presentation utifrån två stycken fall. Och sen öppnar vi upp lite för diskussion då. Och Mattias får bläddra lite i presentationen här under tiden. Och sen släpper vi lös frågorna då. Post, delar, digitala läresförsök, Quo Vadis, var ska vi gå nu? Och som Lars sa, den anspråkslösa titeln att vi tycker att vi har gjort de två perfekta läresurserna och undrar lite var vi ska ta vägen nu då. Men först och främst kanske lite om oss då, Världskulturmuseerna, vilka är det egentligen? Vi kan flippa vidare där Mattias, ska vi se om vi har någon bild. Det är ju i alla fall en statlig myndighet, Världskulturmuseerna, som består av fyra stycken museer. Ett finns i Göteborg. Det är Världskulturmuseet, där Mattias håller till. Och sen har vi tre stycken museer i Stockholm. Etnografiska museet, där jag brukar sitta. Nu har vi Östasiatiska museet och sen har vi Medelhavsmuseet. Och en statlig myndighet som via Kulturdepartementet har en uppgift att berätta om världens olika kulturer och folk. Och stora samlingar av föremål, cirka 500 000 brukar vi ofta säga. Och bildmaterial, arkivmaterial och så vidare då. Och vi har ju självklart under de senaste åren försökt diskutera lite mer hur vi ska bli mer nationellt angelägna. Vi har ju ett nationellt uppdrag. Hur når vi ut till de som inte kan besöka våra museer i Stockholm och Göteborg? Och det digitala är ju liksom vägen där. Och tanken har varit att skapa då digitala resurser, olika plattformar då för att försöka nå ut där. Får vi fatt på några andra bilder där, Mattias? Ska se. Och i alla fall det digitala har tänkt vara lösningen då. Och vi inledde för några år sedan kan man säga då ett projekt eller uppdrag då att försöka tänka oss lite mer, hur ska vi bli nationellt angelägna mer? Hur ska vi nå ut? Hur ska vi bli intressanta? Hur ska vi bli spännande med vårt material? Vad kan vi bidra med? Hur kan vi vara unika? Och hur kan vi nå skolan då? Och vi diskuterade oss fram liksom lite på olika håll. Ett utifrån ett fall i Göteborg och ett lite kanske utifrån Stockholm då. Och i Stockholm så började jag fundera tillsammans med Malin Nygren som finns på plats här under webbinariet också. Tillsammans med vår tidigare chef Anna Maria Thurman om vi skulle kunna göra någon form av digital lärresurs som hade med världens historia att göra. Olika epoker och kulturer. Och vi hade en inspiration som var BBC's History of the World in 100 Objects som man gjorde tillsammans med British Museum. En poddserie tillsammans med skolmaterial där man då ville berätta om världens historia från lång tid tillbaka till idag då. Och vi började utröna lite hur vi skulle kunna berätta. Vi ville satsa mer på film. Malin är film- och tv-producent till exempel då. Så vi kastade oss in och så försökte se vad vi hade för utställt material på de olika museerna. Och kom fram till att det fanns 12 stycken liksom huvud, kan man säga, filmer och avsnitt som skulle kunna täcka historien från de första jordbrukarna. Där har vi allt om historia, om vi flippar till nästa. Från
de första jordbrukarna som vi ser uppe i vänsterhörnet och fram till idag. Här tror jag är 10 olika varianter. Och det är antikens Grekland och det är Rom och det är forna Egypten och Tang-dynastins Kina och så vidare och så vidare. Så det skulle göras en kort film och till den så skulle det finnas fördjupningsmaterial, övningar, andra lärande material och så vidare. Jag arbetade med en referensgrupp med lärare. Många var inblandade, olika kollegor och medarbetare, pedagoger, intendenter, kommunikatörer, webbredaktörer och så vidare. Jobbade under flera års tid egentligen med manuskrivande och marknadsföringstankar och bildarbeten och så testade materialet sakta med sakta. Och sen förra året och så släppte vi löste då, man säger, via vår webbsida. Och vi har väl märkt då att det självklart finns en hel del utmaningar då som vi ska komma och diskutera. Och en är då hur har vi kunnat, eller hur ska vi nå ut med det här materialet? Vilka marknadsföringskanaler, kommunikationskanaler, hur når vi skolan på ett digitalt sätt då? Tvingats hitta vägar för att försöka nå fram, vi ska komma till, men också liksom att stora svårigheter. Vilka ska arbeta med detta? Är det kommunikatörerna eller pedagogerna? Båda tillsammans. Hur får vi ihop den här apparaten? Är det Facebook eller hur går man? Ja. Hur får vi in feedback? Hur vet vi att det är bra? Hur vet vi att folk använder sig av det här överhuvudtaget? Tanken var att samla in lite information nu under våren och gå ut i skolorna och så vidare. Det har ju varit en del svårigheter med det kan jag säga. Men också liksom, om man har använt en resurs en gång, vad tycker man om den? Kommer man använda den igen? Ja, det finns många, många frågor kring detta. Då. Men vi kan väl fortsätta kanske med Mattias och den andra stora plattformen och sen ta oss vidare. Ljudet. Mattias, ditt ljud funkar inte. Funkar det? Nu funkar. Ja. Jag tar utan det. Bra. Världskulturmuseerna, men Mattias Kessel heter jag och jobbar på framförallt på Världskulturmuseet i Göteborg. Och det är lite laggigt här och jag har svårt att köra video med, jag kan stoppa videon och försöka ta nästa bild istället. Nej, det funkar inte. Jag kör utan den. Det vi har jobbat med är en, utifrån Human Nature-utställningen utifrån Human Nature-utställningen så har vi gjort en digital lärresurs som heter Human Nature Skola. Och den är också en digital lärresurs och kanske på ett annat sätt publicerad utifrån ett innehåll från en utställning. Ganska många olika röster, ganska många olika innehållsdelar, ganska många olika ämnen. Det är ett ganska tvärvetenskapligt ämne. Det handlar om hållbar konsumtion och så vidare. Och det visar första gången kände att det här måste vi göra tillgängligt för en yngre målgrupp. Och den här webbportalen, Human Nature Skola, fick då fundering från ett forskningsprojekt via Seedbox. Och därför kunde vi lösa webbstrukturen på ett ganska bra sätt. Jag vet inte om ni har. Så jag ska försöka köra igen, för jag vill gärna ha med andra. Ska vi se. Så här. Vi testar det. Så. Ser ni? Ja. Och det är en. Ja, ska vi se. Där, just det.
Så det här är en ganska stor också satsning för oss, lika väl som allt har en historia, fast på ett lite annat sätt, lite annat upplägg och med lite mer tvärvetenskapligt som sagt. Vi har använt väldigt många röster in i det här. Också en stor fråga som vi har haft med oss, att hur når vi vidare med den här resursen? Hur kan vi veta att den här webbplattformen används i den här i den här processen? Så vill vi absolut mäta hur många nedladdningar och hur många träffar vi har fått på den här sidan. Så att i arbetet så la vi in Google Analytics-trådar som vi då kan, alltså små källkoder som man sen kan mäta via ett instrument som heter Google Analytics, och vilket hjälp med av vår kommunikationsavdelning. Och det har varit ganska värdefullt för oss att kunna se vilka sidor som träffas mest och vilka artiklar som läses mest. Men samtidigt så ser vi att den webbstruktur som vi valde från början, som är en WordPress-struktur, den kunde inte länka ut till sista nedladdning, till sista uppgiften som fanns i den här stora webbportalen. Så webbportalens struktur var från början för klen eller för dålig för att kunna mäta. Så att jag öppnar upp processen här för att visa att även om man försöker tänka rätt från början, så är det inte alltid säkert att det blir mätbart och så vidare och spårbart och så, vilket vi faktiskt ville från början. Om man pratar mer om vad vi har, så här har vi ett ganska stort underlag för att kunna jobba med. Vi har 6 teman, det är 33 underteman och mer än 63 stycken liksom övningar, med praktiska övningar. Så här har vi försökt tänka att det här går från teori till praktik, så man ska kunna använda dem. Och vi har upp mot 19 ämneskategorier, så här vill vi verkligen se om kan det här användas av många olika lärare? Vilka lärare använder det här mest och så vidare? Men som sagt så vet vi egentligen inte riktigt exakt hur lärare använder detta. Vi skulle vilja veta mer om detta, men vi har ändå inte haft tid att samla ihop lärare för att veta och så vidare. Så att det finns hela tiden lite grann så här saker som, ja, hur går vi vidare? Hur gör vi nästa portal ännu bättre? Hur samlar vi ihop den faktan så att vi kan faktiskt utvecklas i det här arbetet, där vi redan nu har lagt ner ganska mycket tid. Det är väl de här två exemplen som vi, liksom jag och Olof, ville öppna upp lite grann för er. Två ganska omfattande arbeten som vi är intresserade av att, men nu när vi har lagt ner så mycket arbete, hur gör vi det bättre nästa gång vi gör det? Och då lägger den här som en sista slide. Jag vet inte, den kanske ligga kvar nu när jag strax nu lämnar över till dig, Lars. Lite frågor och sådär. Och sen då helt enkelt, var hamnar vi fler och fler utav museerna ut runt om i landet och kulturarvsinstitutionerna kommer kanske vilja göra mer och bra material, och det här kan ju bli hur bra som helst och en jättebra resurs för skolan. Men hur, liksom många andra av de här seminarierna och webbinarierna har handlat om, hur kommer vi vidare? Så där lämnar jag över till dig, Lars.